Hallo Sam, du hast vorhin einen guten Blog. Ja, sehr was nytt da. Det är att jag har avinstallerat alla datorspel från datorn. Som Sims och Spore och sådana där. Så jag har lagt ner hela grejen med datorspel. Jag har inget intresse kvar för datorspel. Nu, jag vill ägna mig mer åt att läsa och tecknar och sånt nu för tiden. Så ja, tyvärr är det kört för datorspel för min del nu i fortsättningen. Ja, just nu håller jag på att tvätta nere i tvättstugan. Mina andra västar ligger där nere. Här är den avkopplingsvästen. Här finns intresseran på baksidan. Ja. Jag ser nu att jag sitter och tecknar. Så här sitter jag ofta och tecknar. Så här kan du så. Ja. Här ser du min dator. Dator som jag sitter vid. Ja, det var det.